Det känns bra, det känns jävligt bra. Eyelids open, taste the lips of gold. Silver heartbeats on the floor. Vi tog oss igenom gruppspelet relativt enkelt. Det är klart att det var lite nervöst i början och en del misstag och så, men vi hade ett bra lag och vi tog oss igenom de första matcherna utan större problem. Spela mixed, vilket innebär att det är både tjejer och killar på plan. Det är superkul därför att alla har olika fysiska egenskaper och det blir en fantastiskt kul dynamik. I Ultimate Frisbee så är alla spelare med och dömer, vilket betyder att man har 10 stycken domare på planen när man spelar på beach. Efter varje match så poängsätter lagen varandras fair play. Man kan utse en fair play-vinnare och man kan identifiera de lag som måste göra bättre. Vårt fair play-system har också intresserat många utanför sporten. Bland annat har konfliktforskare kontaktat oss. Ultimate Frisbee används som verktyg i konfliktdrabbade områden, till exempel bland ungdomar i Israel och Palestina och bland rehabprogram för barnsoldater i Colombia. Inte bara det fysiska spelet, utan det är också gemenskapen som det är halva grejen med Ultimate, i alla fall för mig. Jag har nästan hela min umgängeskrets i Ultimate Frisbee och det har gett mig jättemycket. Ja, det är bara känslan när man springer på en grön gräsplan och skickar iväg ett långt pass på en lagkamrat som bara springer och slänger sig och tar den ur målzon. Det är helt underbart. 3, 2, 1, Första match mot Tyskland mötte de i en match som var viktig men inte helt avgörande. Vi kunde fortfarande förlora den här matchen och ta oss vidare till kvartsfinal. Första Tysklandsmatchen, superspännande. Vi visste att de var etta rankade. De hade ett superstarkt lag, jättemånga duktiga tjejer och killar, väldigt jämn nivå. De gick in från början och var väldigt snabba, sprang på allt, kämpade, fightades. Vi fick verkligen lappa på för att hänga med i svängarna och vi hade en del misstag, tyvärr lite fler än vad de hade och det var nog det som gjorde att vi förlorade till slut. Om vi bara ska ta lite om dagens match. Vi ska inte älta det för mycket. Vi spelar inte jättebra, vi gjorde ganska mycket misstag. Men det tror jag blir, vi gör mycket misstag när vi stressar upp oss. Och när vi stressar upp oss så faller vi tillbaks till gamla synder. Framförallt vi killar faller tillbaks till gamla synder och springer lite och bombar mycket. Och vi kan inte komma till det läget att det hamnar så. Utan vi måste springa hela tiden. Vi har aldrig förlorat mot Ryssland, det kommer inte ske idag heller. Ryssland är bra, de är snabba, de är kvicka och väldigt fysiska. Men vi har mycket bättre folk överallt. Bättre kastare, bättre tjejer. Det är ett bra lag vi möter, de är ju favorittippare. Men det är vi också.
Bägge lagen började starkt. Vi gick ju fram till en ledning. Ganska enkla mål. Vi satte bra press på ryssarna. Vi vet att det ryska laget är ett bra lag. Vi har sett dem på... De har haft väldigt bra förberedelser. De har spelat många stora beachturneringar. En stor Italien som har vunnit. Så vi hade ju full respekt för ryssarna. Stod Ryssland i kvartsfinal. Bra. Vi är glada i 2 minuter, sen skiter vi det. För nu är det en semifinal. Vi har 2 matcher kvar på den här turneringen och vi är inte nöjda än. 1, 2, 3, Sverige! Sen när vi kom in i slutspelet så det kan vara lite svårt när man får ett tuffare motstånd helt plötsligt. Och man tycker att det går enkelt, man har vunnit matcherna dittills väldigt lätt. Och sen så plötsligt så gäller det att tagga till på ett helt annat sätt och man har inte råd att göra de misstagen man gjorde tidigare. Jag kände att vinner vi semin så vinner vi finalen. Det var liksom, det kom på köpet. I andra Tysklandsmatchen så hade vi alla spelare efter flera olika snack gått in i våra huvuden och försökt komma till rätta med vad det var som gick fel, vad det var för misstag vi hade och taggat om 100%. Tyskland stretade emot bra och första delen av matchen var jämn. Sen så kom den svenska maskinen. Alla tog allt, alla passen satt, mycket bättre def, bättre utkast. Very well played, a well-deserved win. Gonna play the finals here, the whole world is watching. Good luck in the finals. Thank you very much. Thank you. Underbart, vi spelar hur bra som helst. I offen tappade en, vi spelar inte så många hoppar, det var helt sinnessjukt. Vi bombar en del, men vad fan, det är det spelet man spelar här i den här bilden. Underbart. Alltså det märktes redan när vi stod i våran ring och de stod i sin ring. Jag såg det direkt. Det där laget, de vill inte stå i den här matchen. De har en match imorgon, den sista avslutet, den viktigaste matchen på hela turneringen. Vi ska fan inte... Den ska vi vinna Sverige, men nu är vi där! Det som är så himla kul med frisbee är att man måste vara så väldigt allround. Man måste vara kastsäker, man måste kunna springa, man måste kunna tänka. En bra frisbeespelare måste ha bra fysik, vara snabb, bra spänst, bra spelförståelse. Förstå vilka lägen som är bra lägen och kunna avväga i väldigt stressade och fysiskt krävande situationer. Man måste helt enkelt vara väldigt skärpt och fysiskt på topp. Väldigt bra dag då. Jag tycker att vi spelar klockrent allihopa.
Vi är 16 spelare i laget och när alla 16 bidrar i varje match, så då är vi helt ostoppbara. Så är det bara. Cred till Palle också för att de avkasten du lägger idag, alltså det är världsklass. Jag hörde tyskarna i slutet på matchen sa Scheisse, vi puls. Diskförsvaret som Stefan kör idag, vi skriker som fan på honom. Du slängde det fan hela tiden och de slog inte en enda långpass. Alltså, vi ska inte torska imorgon på att vi tror att det här är klart. För det är det inte någonstans. Vi ska vara som iglar på dem. Känslorna innan finalen var väldigt, väldigt blandade. Jag var sjukt nervös. Det var första och största frisbee-upplevelsen. Och det var första finalen i landslagssammanhang. Så att, ja, jag hade ruggigt ont i magen. Jag tror vi har bra chanser mot Irland. Vi vet inte så mycket om dem, men känslan säger att vi är ett bättre lag än vad de är. Det kändes väldigt bra. Man har spelat en del finaler, men det här kändes... När vi kom förbi semin så kändes det enbart bra. Vi visste att vi fullsätta läktare, äntligen spela Ultimate, solen skiner, spela med sina bästa vänner. Alltså, det är bara att ta tillfället akt och bara köra. Och det kändes verkligen som att vi var ostoppbara. Det kändes som vi hade spelat bort de 2 största favoriterna i den här turneringen. Tyskland och Ryssland. Och jag gick in med en bra känsla att vi skulle ta hem hela finalen och hela turneringen inför matchen. Tänker jag på finalen så vill jag mest gå och kräkas. Jag är så nervös. Vi måste vinna och jag tror vi vinner, men jag hoppas alla går in med samma inställning som vi hade igår mot Tyskland när vi spelade mot dem andra gången. Att vi bara mosar dem från start. Känns sjukt bra. Laget nu så kopplade. Fortsatt arena. Det är nu det gäller. Det här känns bra. Det känns jävligt bra. Get up, go get it now, don't stop. You gotta keep on pushing till you reach the top. Stay in perpetual motion, perpetual motion, perpetual motion. Now don't stop. Det är ju alltid en anspänning innan en final. Man vet att det är många som kollar matchen, livestreamas, så det sitter även folk hemma i Sverige och tittar och i hela världen. Så att självklart var man lite nervös. Vi visste inte riktigt vad vi kunde förvänta av Irland, men uppenbarligen var de i final. Och vi hade väl en tanke om att det var ett typiskt sånt lag som kan prestera väldigt bra, men som man också kan pressa ner till en lite lägsta nivå. Och som vanligt när det är viktiga matcher så var vi fokuserade från början och körde 10%. Just listen to these sounds that produces made from the tracks that we laid and uploaded to the internet. And this information age, close your eyes and let the sounds just tip to your brain. Now you're floating in the sky, it's like you're so far away in a balloon mind state. A new mind state, till you find your feet on the ground again. Rounded from the weight from the world on your shoulders, cause you're holding up boulders. The world keeps growing colder as we each grow older together on this planet. Same beats and vibes, we nod our heads all together all at the same time. To the treasures that we find inside of the gold mine that keeps us from losing our minds. It's a sign of the times that you can beg, you can borrow, you can lease, but you can't own it. All you can really do is just hold on to every moment now. Up, go get it now, don't stop. You gotta keep on pushing till you reach the top. Perpetual motion, perpetual motion. Now don't stop. Up, go get it, don't stop. You gotta keep on pushing till you reach the top. Stay in perpetual motion, perpetual motion. Don't stop. Up, go get it now, don't stop. You gotta keep pushing till you reach the top. Motion, perpetual motion. Now don't stop. Get up, go get it now, now pop. You gotta on pushing till you reach the top. Stay in perpetual motion, don't stop. Go get it now, don't stop. You gotta keep on
on, push until you reach the top. Stay in perpetual motion, perpetual motion, perpetual motion. Now it's an idea if you don't take action. That's doing nothing, expecting something to happen. That's breaking the law of action and reaction. Like hoping for happiness from a happy accident. It's like practicing without any passion. A floating is a battle on a ship without a captain. Loose lips do nothing but loose ships, and there's no need for talking if you're really gonna do it. Time's precious, you don't really wanna lose it. But it can slip away quickly from your loose grip. You wanna stay afloat, might have to rock the boat. Step on some alligators to make it across the moat. To the king's castle, nothing without a hassle. But when you reach the top, I guess it really won't matter. As long as you follow the calling that you hear, because there's nothing in the world that can stop you if you don't fear it. Now, get up, go get it now, don't stop. You gotta keep on pushing till you reach the top. Sista poängen i finalen var grymt spännande. Vi var nära att sätta den, så kom en brytning, men så tog vi returen ändå. Det är många som inte har spelat den här formen förut. Så tycker jag att alla 16 spelare, alla 16 pusselbitar föll på plats redan dag 1. Första läget. Det var helt underbart att vara här de här dagarna med det här gänget, måste jag säga. Det har varit hur bra som helst. Det har känts att hur tuff en har det på plan, så vet man om att varenda jävel ger 100% och kommer aldrig svika de andra i laget. Valt att få spela med de jag sett spela som äldre än mig tidigare. De som varit mina förebilder och så. Och det var första året som senior. Och det var en bra första turnering som senior. Med tanke på att det är den största meriten jag har fått nu. Det är underbart och det känns så jävla gött att vi står här som segrare. Och det var målet var. Och nu är vi här! Det roligaste med Ultimate är att vinna. Känns det? Det känns bra, nu är vi här, finalen är avgjord. Det var en lång resa och vi spelade halvbra i början, men nu står vi här som europeiska mästare. Och det var vårt mål från början och nu är vi här. Helt underbart. Många av de spelarna som är med i det här laget jag har följt sedan juniortiden. Och det känns underbart att se att alla de spelarna har blivit extremt bra elitspelare. Grattis! Tack så mycket!